Nej, vi ska nu vända oss mot ett brödrapar. De börjar med en liten anspråkslös verksamhet hemma. Det är några år sedan, 7 exempelvis. Och då börjar de väl med det här slagergrunkerna? De hade någon YouTube-kanal och så började de lite försiktigt att härma olika mellolåtar och gjorde parodier på dem. Kolla och här. Det blev en succé. Paul Rey, tagit Ingmars liv. Lennart, du har tagit Ingmars liv. Han är orolig och saknar sin maskin. Även om din slip är kass, kan du inte stjäla hans. Så kom igen nu, Lennart. Ge tillbaka slipen nu, vi har fått varsin här. Jag undrar om tittarna måste ha sett det. Ja. Det där blev ju jättesuccé och så har det ena lett till det andra. Ja. Och vi vänder oss nu till Daniel och Emil Norberg som egentligen borde vara här, va? Ja, men där är ni ju. Titta, ni skulle ha varit här idag. Ja. Hallå där. Hej! Det är ditt fel, Daniel. Vad är det som har hänt med dig? Man känner efter så fruktansvärt mycket dessa tider. Så att, jag var hemma hos Emil igår och så åt vi mat. Och så tänkte jag, satan vad han har kryddat dåligt. Men det tyckte inte de andra. Så att jag tar det säkert för det osäkra. Nu tycker jag att alla smaker är tillbaka. Jag kände bara lite mindre smak. Och då kände jag, men då får vi höra av oss och ta det här på länk istället. Det är bättre att... Ja, det var ju tryggt. Men brukar du lida av en släng av hypokondri eller? Nej, det tycker jag inte. Men jag är inte så intresserad av mat. Så att jag tycker ofta att... Ja. Vad säger du? Jag har panikstädat här bakom nu i alla fall, så det var ju tur det. Så nu, det är alltid lite läskigt när man filmar hemifrån, men nu ser väl ändå ganska trevligt ut. Det är snyggt. Ja, vad tror du, Emil, var det fel på din mat eller var det något annat? Något virus? Alltså jag får väl ta på mig det lite grann då. Men som sagt, Daniel är ju alltid väldigt svår med maten. Det ska pillas bort lök och det ska krånglas. Så jag tror att det är någon slags kombination där. Är detta pillande med löken, är det en källa för konflikt mellan bröderna eller har ni bättre saker att bråka om? Det är nog en av de största konflikter vi har haft. För ni har inte så mycket konflikter, va, i er samarbete? Nej, jag tycker det funkar ganska så bra. Vi är ju liksom bröder, vi har ju samma gener, funkar på ganska liknande sätt. Och kompletterar varandra väldigt bra. Så att vi brukar inte bråka så där värst mycket. Men har ni olika roller? Alltså storebror är den som sätter tonen och bestämmer lite mer? Eller hur funkar det mellan er? Ja, men det har väl blivit lite så. Och jag har ju pluggat och sådär och lärt mig hantera papper och kontrakt och skiten och sånt där som Daniel är livrädd för. Så det har blivit att jag får hantera de grejerna och ibland lite myndigare när det kommer till beslut och sådär. Men i allt det kreativa så är vi ju liksom samma mandat. Daniel, vad Emil säger nu, det är att han är smart och beläst och sen när det kommer till kreativa, då är ni plötsligt jämställda. Det var väl mycket bättre än det. Vi ska då få igång dem här innan. Emil fullständigt älskar ordning och reda. Han har så många Excel-ark så det är helt vansinnigt. Och dokument, och man kan lägga in siffror och vrida och vända. Jag har liksom allting här inne. Jag måste säga, jag är ju gift med en man som sysslar med Excel-ark. Jag tycker det är fantastiskt. Det borde du också tycka, Daniel. Jag vet, men det är för mycket knappar och grejer. Mm. 2021 ska vi lägga allt i Excel. Vad har det här året som just nu är över då, 2020? Vad innebar det för er verksamhet? Men det var ju lite... Det har ju varit tråkigt såklart. Vi skulle ut på en turné till exempel. Den ställdes ju in. Men det har ju också gjort att vi har fått testa på lite andra saker och jobba på med annat. Vi har ju faktiskt klarat oss ganska bra. Vi har gjort tv till exempel, Mumbo Jumbo och sådär, och det har ju ändå fått rulla på. Vi har ju påverkats på många sätt. Det är ju så här, ingen publik och helt andra liksom, rutiner på inspelningsplats som man jobbar hemma liksom, merparten av tiden, som många andra liksom. Men det har ju ändå funkat. Vi har ju varit lite förskonade på det sättet. Så att vi har kunnat jobba vidare. Liksom. Mm. I och med corona så har en viss Tegnell blivit offentlig och känd. Och vi ska se ett klipp på där någon av er är det som i alla fall härmar, va? Det är från Mumbo Jumbo. Mumbo Jumbo. Yes. Han är mannen och folket. Han är framtidens hopp.
Han är hjälten med hjärta av guld och maskindiskat kort. Som en blandning av Hulken och ett glutenfritt bröd. Han är redo att offra sitt liv, blicken är redan död. För när världen står i brand står han med utsträckt svetsad hand. Tegnell, Anders Tegnell, åh vilken man. Åh, oh. Oh, Tegnell, Anders Tegnell, och jag vill vara som han. Åh, oh, Anders Tegnell. Ja, alla svar Anders Tegnell. Det var alltså en hyllning till honom. Hur får ni fram allting? Ja, vi sätter oss ner och klämmer, håller på att säga. Nej, men man försöker väl liksom speja vad som är poppis och hitta någon kul take på det och vrida på det liksom. I det här fallet så känns det... Och i hans fall... Nej, men i Tegnells fall så han är inte så himla uttrycksfull alltid liksom. Så då försökte vi snäva in på det vi har sett av honom. Och den här låten landar ju just i en spaning om att han förmodligen har väldigt fotriktiga skor. Att han har den auran. Så man hittar de här små knasiga grejerna i saker som folk bryr sig om. Liksom. Ja, men, och vissa idéer skriver sig själva. Ju, liksom. När man bara kommer på att vi ska göra en superhjältelåt om Tegnell, då ramlar ju skämten in. Liksom. Så att det här var en ganska lätt idé på så sätt. När vi kom på den. Har ni något kul på gång då för kommande året här? Jag vet en sak som vi har planerat in, och det är att vi ska sätta oss ner och prata om vad vi egentligen vill med allt detta. Vi har i väldigt många år, det har gått jättebra för oss och vi har fått många mejl och vi har tagit ställning till dem. Men vi har väldigt sällan sökt jobb själva och liksom bara gått på vad vi vill göra helt och hållet. Så att vi ska sätta oss ner nu efter det här samtalet och så ska vi försöka reda ut vad ska vi göra nu framöver. Har du någon aning, Emil? Ja, men jag tror en sak som man lärt sig i år är att man kan inte lita på att saker ska vara som de alltid har varit. Liksom. Så vi ska nog försöka ta lite kontrollen tillbaka och kanske vara lite mer på YouTube och på ställen som vi har kontroll över själva. Och man vet att här kan vi lägga ut saker. Liksom. Mm. Det blir inte inställt rätt som det. Ja. Så det är väl en Excel-ark. Tack snälla. Ja, Excel-ark. Det är bra det. Det är grejer det. Tack snälla för att ni var med oss via länk. Ja. Ha det fint. God fortsättning på er. Det är samma. Bra. Fortsättning. Hej då. Nu